Först och främst så är effektutveckling något som svarar direkt och snabbt på förändringar i intensiteten när man cyklar. Det är ganska enkelt att förstå. Mer effekt ger bättre prestationsförmåga och framförallt så är det objektivt. Producerar du mer effekt ja, så presterar du bättre. Det här med objektiviteten är ganska viktigt eftersom om man bara går på sin egen känsla så är det faktiskt lätt att lura sig själv att man tror att man blir bättre fast man inte blir det. Här vet man om man blir bättre och om man tränar på rätt sak. När det gäller just den, den subjektiva känslan så är en av de viktigaste sakerna som en effektmätare gör att den kalibrerar den egna känslan för, för intensitet. Man får helt enkelt en bättre känsla för sin egen kropp och hur hårt man kör. Vilket är jätteviktigt eftersom man bär alltid det med sig och man behöver sedan ingen, ingen effektmätare för att bli bättre på att, att köra så hårt som det är tänkt att man ska köra. Som man vill, annars är det lätt att lura sig själv. Man kan använda effektmätaren på, på ett sätt så att man motiverar sig själv. Eh, att tävla med sig själv på träningspass och se till att man verkligen eh, gör den typ av träning som man har tänkt sig. Och man kan sätta långsiktiga mål så att man vet att ja, men om, om ett år så ska jag försöka ta och prestera en viss effekt över en viss tid eller något liknande. Så att man helt enkelt eh, lättare motiverar sig själv. Man kan även jämföra sig själv med, med andra personer och sig själv över tid. Eh, säga, ja, men hur, hur presterade jag för ett år sedan? Hur presterar jag nu? Hur presterar jag jämfört med min träningskompis? Hur presterar jag jämfört med andra cyklister på samma nivå? Hur presterar jag mot världseliten? Man har väldigt goda möjligheter att jämföra sig själv eh, med, med andra med en effektmätare. Och sen kan man göra träningen väldigt specifik. Vill man träna mot Vätternrundan, Cykelvasan eller ett Tempolopp eller vad man nu än tränar för att bli bättre på så kan en effektmätare hjälpa till att göra träningen mer specifik mot det träningsmålet. Genom att man kan styra träningen i minsta detalj om man vill det. Så att, eh, Det finns många användningsområden för en effektmätare. Enda varningens tecken är väl att det är just ett, ett hjälpmedel. Det är ingenting som man ska bli en slav under. Så att man, eh, varenda träningspass måste pressa sig själv till sitt yttersta för att varenda gång prestera högre effektutveckling. Då kan det ju snarare få en, en negativ effekt. att använda sin. Man måste ju helt enkelt lära sig använda den och ha ett bra förhållningssätt så att man ser det som en, ett hjälpmedel någonting som tar en framåt och inte något som dikterar för, liksom, hur man ska träna hela tiden.